Jul har vi firat i det här landet under tusen år. Men när klimatet förändras, hur blir det då med julmaten? Ja, den påverkas förstås. Kött har alltid haft högre festvärde än vardagens många kolhydrater, alltså ölet, gröten och brödet. Men förr avgjorde skördarna julbordet. Bättre bete för djuren gav mer kött, korv och sylta. Med sämre skördar blev det då mindre festmat. I vår tid är den här kopplingen till årets skörd helt borta. Nu är det istället de upprepade julmatsrätterna som skapar julstämningen. Samma varje år, oavsett skörden. Men för att göra det här kött och fiskrika julbordet mindre klimatbelastande finns det nya julrätter. Som inlagd aubergine eller tofu istället för inlagd sill. Korn eller wump istället för köttbullar, julskinka och rebenspel. Men kommer verkligen ta steget fullt ut och skippa julmatsrätterna? Det är nog lite tveksamt. För högtider måste ju ha sina rituella rätter. Det är ju de som är en slags festrekvisita. Och är de inte på plats så förstår det egentligen ingen vad det är för fest som är på gång. Men förstås kan julen bytas ut mot en sekulär vinterfest med vintergran och vinterklappar och vintermat. Allt handlar ju egentligen bara om vad vi tror på.